Ja, hallå ja. Ja, tjenare, tjenare. Beter upp här. Jaha. Jag hoppas inte stör, hör du. Ja, det är ingen fara. Jo, du förstår att jag har ju här programmet på fredagar. Jaha. Och det rör sig om sport. Och vårt problem är de här fredagspubliken. Du vet, de sitter med sina groggar framför tvn. Och då tänkte vi ha som tema i nästa program. Alltså vi skulle ha du vet, sportanknytning, ha bort alkohol och säga sluta grogga, ut och jogga. Ja. Och då har vi klickat med en fruktansvärt bra idé här. Nämligen, de tänkte på den där, du vet, Oga Chaka, Oga Chaka. Som du säkert kommer ihåg. Ja, jag minns den, ja. Jo, då tänkte vi att du skulle kunna köra den med, istället för Oga Chaka så blir det sluta grogga, ut och jogga, sluta grogga, ut och jogga. Tror du att det går bra? Vem är textförfattare till den idén? Ja, det är inte hit, men jag tycker inte att det är en bra idé, för att det är en slogan, va? Det är Oga Chaka sätter ju fast hos folk, va? Och kör man med samma komp där och sluta grogga, ut och jogga, tror inte att det hjälper dig att få bort det där fredagsgroggandet framför tv? Ja, det undrar jag om det hjälper med något sånt, men... Men skulle du kunna vara med? Hur låter det? Om du säger så här, sluta grogga, ut och jogga. Får höra. Nej, jag kan inte sjunga utan bakgrund, vet du. Vi sångar ju så. Ja, det är i studion nu, va? Ja. Du tror inte att det går att ordna en liten kort komp där på bara... Får jag höra hur det låter? Det vill du höra? Ja. Ja. Gud, han har bänkt här. Han får kanske kompa på ukulele eller något. Ja. Är det bra? Ja, sluta grogga, ut och jogga. Ja. Ja. Kanske det. Ska jag prova? Jag menar, allt är ju värt att pröva för att få att sluta grogga. Jag väntar gärna, va? Du väntar? Ja. Kan du prova? Ja, jag kan försöka få se om vi kan få upp ett komp här då. Ja, bra. Vänta lite. Ja, hallå Bengt. Ja. Ja, det är... Jag lyckas få upp några boys här. Du vet, det är egentligen ingen komp här, berättar arrangören Bengt alltså. Nej. Men... Utan det är ju då en kör mera som sjunger introden där. Bra. Kan de köra, tror du? Ja, vad skulle du vara? Sluta grogga, ut och jogga med nu. Just precis. Så bara höra på ett ungefär hur låter. Ja. Bra. Vi kan ju försöka. Fint. Sluta grogga, sluta grogga, ut och jogga. Sluta, sluta grogga, sluta grogga, ut och jogga. Hallå ja. Ja. Ja, det blev lite mycket bra. Texten. Ja, men utmärkt förslag. Vi vände på det lite grann. Jättebra, hör du. Ja, vad tror du? Du, kan vi ses här på fredag eftermiddag, eller efter min föreställning, min program här på fredag? Kan vi ses hemma hos mig? Kan du komma hem till mig? Och diskutera, vi kan ta en grogg och så där och diskutera. Ja, men det är offentligt. Nej, men du, är det inte bättre om du sjunger själv då? Ja, sluta grogga, ut och jogga. Ja, man kan ju göra liksom en kör. Ja, vi kan sjunga bägge två. Ja. Tvåstämmigt. Ja, tvåstämmigt, ja. Ja. Hör du, det låter jättebra det här. Kan vi sikta på fredag? Ja, du kan väl ringa igen? Jag ringer igen. Ja, gör det. Bra. Okej. Tack då. Hej.